Hej! Nu har du kommit till Linda Jensen. Hon är beteendevetare, författare och bokförlag. Och aktuell med nya boken, Skolans överlevnadsguide till autism. Det är en efterföljare till Autistens överlevnadsguide till skolan. Varmt välkommen! Tack så mycket! Och du, kan du berätta för mig vad som är absolut viktigast att veta om ADHD? Jag tänker att det är en grej som man ofta missuppfattar. För H-et i ADHD står ju för hyperaktivitet. Och då tror man ju ofta att man har en hyperaktiv hjärna och den är överaktiv. Men så är det inte, utan samtliga tre former av ADHD, inklusive den hyperaktiva och den som inte har hyperaktivitet, har egentligen en underaktiv hjärna. Och det kan man se både om man mäter dopamin eller om man mäter hjärnbågar. Och då är ju lösningen inte att säga till de hyperaktiva eleverna att sitta still, utan tvärtom att röra på sig. För hyperaktiviteten istället en lösning på deras underaktiva hjärna. Och det visar sig också att i skolan så fungerar de eleverna som tekniskt sett har en dubbeldiagnos, både koncentrationssvårigheter och hyperaktivitet, faktiskt bättre i skolan än de som saknar hyperaktiviteten. Spännande. Men du står ju och håller någonting här i handen. Ja. Vad är det för någonting? Ja, du nämnde ju skolans överlevnadsguide till autism. Ja. Den släpper vi här idag på bokmässan. Ja. Så den är splitterny, skriven med Young Millington och så bokstavspedagogen Alexander Skytte, som är lärare med egna diagnoser. Och det är för skolans personal, eller? Precis. Ja. Och det är den efterföljaren, som du sa, till autistens överlevnadsguide som riktar sig till eleverna. Sen kommer du igen till föräldrarna också. Mm. Och sen har jag min tidigare bibel, kallas den för. Tjockare än bibel, tror jag. Och där kan man ju läsa om bland annat 50 olika nedsatta funktioner vid autism och ADHD. För det är ju enskilda nedsatta funktioner som planeringsförmåga och tidsuppfattning som vi ska kompensera för, inte en diagnos i sig, utan vi ska ju veta exakt vad ska vi sätta in stödet för. Mm. Ja, Linda Jensen, stort tack för att du kunde ta dig tid i denna busy tid här på bokmässan. Ja, det är så lite så. Lycka till med försäljningen. Tack så mycket. Ja.